Tjena, tjena. Jag tänkte ta och visa min Bicell Spot Cleaner Pro. Det är alltså en textilvårdsmaskin som jag ska använda för att rengöra en liten fläck på soffan. Så tänkte jag kan passa på att visa maskinen. Otroligt enkel. I praktiken funkar det som en helt vanlig våtdammsugare. Här har vi en tank som jag har fyllt med vanligt diskmedel och lite varmt vatten. Den här tanken är tom och det är så här som man suger upp det här smutsiga vattnet sedan. Vi har lite strömsladd och här har vi ett sprutmunstycke. Och det är alltså den här som man använder för att rengöra med. Trycker vi här så sprutar den ut vatten och sen kan jag använda den här borsten för att gnugga. Och man suger sedan upp det smutsiga vattnet genom den här och in i tanken. Som ni kan se är den Bicell Spot Clean Pro heter den. Låter väldigt mycket. Det är väl egentligen den enda nackdelen jag har hittat hittills. Det är ganska kort slang här till munstycket. Det är väl kanske ja, 1,5 meter ungefär. Å andra sidan är det väldigt lång strömkabel och den är ganska lätt att flytta med sig. Så jag tänker jag ska visa fläcken på soffan här som vi ska ta bort. Det blir så när man är barn, så det här är någon form av choklad eller liknande. Så vi ska ta och plugga in den här så kan ni få se hur den fungerar. Sådär. Lite sladd. Så vi hittar någon strömuttag här. Så. Flyttar den här närmare. Ta munstycket. Och som sagt, trycker man på den här så sprutar man ut medlet. Och sedan är det bara gnugga lite grann. Och dra för att dammsuga upp och då kommer man se här det smutsiga vattnet som åker i. Man kan givetvis ta och för blöta ner med en vanlig blomspruta och valfritt medel. Gnugga med en vanlig diskborst eller vad som helst. Och sen bara använda sugfunktionen på den här. Eller använda en vanlig våtdammsugare för principen är detsamma. Nu får vi tänka på att den här låter väldigt, väldigt mycket. Men vi sätter igång den. Gnugga lite grann.
Som sagt, låter väldigt mycket och ganska bred sprutbild som ni kunde se. Jag råkar spruta ner lite här på sidan om. Det är svårt att torka upp där. Men vi får se när det har torkat om fläcken är borta. Annars är det bara att köra på lite till. Men det är naturligtvis fortfarande blött här, så jag ska gå på och suga upp lite mer, så ska vi se hur det ser ut när det har torkat. Så här ser vattnet ut i alla fall, lite tidigt och säga, inte så smutsigt, men vi provar på lite till. Så, nu har jag kört några vänder till. Jag kan se att den är fortfarande lite fuktig, så det är lite nyansskillnader man kan säga, men fläcken är borta i alla fall. Så, funkar väldigt bra. Som sagt, jag tycker maskinen är bra, men den låter en hel del. Man får med två stycken munstycke till likadant som ungefär hälften så brett som det där. Hade det kanske varit lämpligt för att komma åt och suga upp det här som jag sprutade ner här, men det torkar. Vi kan ju se här hur vattnet ser ut. Inte helt rent i alla fall. Nu är den här soffan inte så där jätteskitig. Man får med ett speciellt rengöringsmedel som man kan använda till behållaren här. Men som sagt, det funkar lika bra med diskmedel eller gallrengöring eller ja, valfritt allrengöringsmedel helt enkelt. Så. Det var allt.